Då tar vi oss an bodelningen som är en supercentral del utav äktenskapsrätten. Vi kommer lära oss att det finns någonting som heter bodelning i samborätten också och att det fungerar på typ samma sätt. Men vi ska lära oss dem var för sig och sen så ska vi också då i och med att vi lär oss dem var för sig också kunna se lite vad som är likheter och skillnader vad gäller bodelning vid äktenskap och bodelning vid samboförhållande. Vi ska ta oss igenom bodelning vid äktenskap i en liten steg-för-steg-metod. Jag vet inte om det är liksom någon slags allmänt vedertagen steg-för-steg-metod eller så, men jag brukar tänka ungefär så här. Jag ska också säga att vi fokuserar på bodelning vid äktenskapsskillnad. Bodelning vid ena makens död kan se pyttelite annorlunda ut. Eller ja, det kan se ganska annorlunda ut om man använder alla undantag som finns. Men om vi tänker oss att vi använder huvudregeln så ser de ganska lika ut. Men jag exemplifierar här med bodelning vid äktenskapsskillnad. Och så kan ni tänka er att det är nästan exakt likadant vid bodelning vid ena makens död. Ja, när ett äktenskap upphör, och vi har ju tittat alldeles nyss på att ett äktenskap upphör antingen genom ena makens död eller äktenskapsskillnad, då ska man genomföra en bodelning, eller i alla fall huvudregeln är att då ska man genomföra en bodelning. Och det här framgår av 9.1. Nionde kapitlet, första paragrafen, äktenskapsbalk är vi fortfarande. Det är äktenskapsbalken som reglerar äktenskapsrätten. Det är svaret på frågan då varför man ska göra en bodelning och när man ska göra en bodelning. Svaret på frågan hur man ska göra en bodelning börjar egentligen med att vi funderar på vilken egendom som ska vara med i bodelningen. Bodelning handlar helt enkelt om att vi ska dela egendom mellan makarna när ett äktenskap upphör. Vilken egendom är det som ska delas? Jo, det är giftorättsgodset. Så här har vi en koppling till ett väldigt centralt begrepp som vi har pratat om innan, giftorättsgods. Som vi ju hade i sjunde kapitlet, första paragrafen, äktenskapsbalk. Och av tionde kapitlet, första paragrafen, äktenskapsbalk, så framgår det att det är giftorättsgodset som ska ingå. Motsatsvis kan vi då säga att enskild egendom inte ska ingå. Ni kommer kanske nu tycka att det är många kapitel, men ni kommer också samtidigt se att de hänger ihop. Vi börjar nionde här, vi har pratat om sjunde innan bland annat. Och nu är vi på nionde. Där hade vi bara en paragraf än så länge. Tionde, ja, där har vi en paragraf än så länge och det kommer en till. Och sen så är vi inne på elfte, tre paragrafer i elfte kapitlet och en paragraf i tolfte om vi ska titta på lite undantag från huvudregeln med bodelning. Så att det är visserligen ett antal kapitel, men det är väldigt små delar utav kapitlen som vi faktiskt behöver använda för den här grundläggande kunskapen om bodelning. Kläder, andra personliga föremål till ett skäligt värde i en skälig omfattning får vi undanta från giftorättsgodset. Så sånt som annars hade varit giftorättsgods, men som är en personlig egendom på något sätt, personligt föremål, det kan vara någonting som man har fått i gåva till exempel som känns väldigt personligt på något sätt. Om det har ett väldigt lågt värde så kan man få undanta det. Och kläder är också en sån sak. Om man har fått kläder, nej inte fått kläder, om man har de kläder man har, så alla mina kläder, min garderob, om man nu säger att mina kläder utgörs av min garderob så får jag ta bort dem om jag och min fru separerar och vi ska ha en bodelning. Och det framgår av 10.2. Skälig omfattning, det vill säga inte om jag har en kappa i rent guld värd 25 miljoner, då är det inte skälig omfattning, då får jag inte ta undan den. Men mina vanliga slitna kläder får jag faktiskt behålla för mig själv. Där har vi undantaget från, eller en av skillnaderna där med äktenskap vid i anledning av ena makens död. För då gäller faktiskt enligt 10.2 andra stycket att den avlidne makens kläder ska vara med i bodelningen faktiskt. Vi tänker oss nu då så det här steg för steg-tänket när vi genomför en bodelning. Och vi börjar med steg 1. Då är det så att vi börjar med att beräkna makarnas andelar i boet. Och det här framgår av 11.1. 11.1. Elfte kapitlet, första paragrafen, äktenskapsbalk. För att kunna räkna andelar giftorättsgods så måste vi ju först räkna bort vad som är enskild egendom.
och vad som är sådana här personliga föremål. Så vi börjar med att ta bort en enskild egendom och motivera det. Och jag har ett exempel nu med en Anna och en Anton som är gifta och sen så ska de separera och vi ska göra en bodelning. Anna har en båt som är värd 20 000. Hon har fått den i gåva. Det fanns ett förbehåll i gåvobrevet att det här skulle vara hennes enskilda. Och då är det hennes enskilda enligt 7 kapitlet, 2 paragrafen, 1 stycket, 2 punkten. Anton, han har en tavla som han och Anna genom äktenskapsförord har gjort till enskild egendom. Och då har vi 7 kapitlet, 2 paragrafen, 1 stycket, 1 punkten. Här kommer ett parentestecken för mycket där, det vet jag inte vad det beror på. Så det kan vi börja med här i steg 1, att vi den första delen av steg 1 blir helt enkelt att vi tar bort det som är enskilt. Det ska inte ingå i andelsberäkningen eftersom bara giftorättsgodset är med i bodelningen. Sen tar vi bort de här personliga föremålen, till exempel kläder. I det här fallet har Anna kläder värt 5 000 och Anton kläder värda 10 000. Då ska det stå 10-2 här nere också, 10 kapitlet, 2 paragrafen. För det är det som är lagrumshänvisningen till varför kläderna går att undanta. Då har vi tagit oss en bit in i första steget, andelsberäkningen. Fast vi inte är färdiga med andelsberäkningen, utan nu har vi bara listat den egendomen som inte ska vara med i andelsberäkningen. Nu ska vi fortsätta med andelsberäkningen och då faktiskt ta med den egendomen som ska vara med i bodelningen. Vi summerar respektive makes giftorättsgods och då kan man ju då få ett case till exempel där det framgår vad som är egendom och så ska ni reda ut vad som är giftorättsgods och vad som är enskild egendom. Enskild egendomen har vi redan rett ut vilken det var i vårt fiktiva case som vi bara tänker oss i huvudet här nu. Den gemensamma, eller giftorättsgodset, det är Anna har giftorättsgods värt någonting är värt 100 000, någonting är värt 20 000, någonting är värt 30 000. Det är en väldigt förenklad, i vanliga fall har man ju väldigt mycket mer egendom som massa småposter och så. Anton har 50, 70, 200 000. Vi räknar samman varje make för sig. Anna har 150 000, Anton har 320 000. Sen tar vi bort eventuella skulder. 11.2 är vi inne på nu. 11.1 var andelsberäkningen. 11.2 är att vi ska ta bort skulder i andelsberäkningen. Då har Anna inga skulder i vårt case här nu. Och Anton har skulder om 200 000. När vi tar bort det här då ifrån giftorättsgodset så har Anna fortfarande kvar 150 000, Anton 120 000. Så vi såg att Anton som från början hade mest här, tack vare att han hade skulder. Och det är ju ganska logiskt tänker jag att man får räkna av de här skulderna. För att när vi sen ska nästa steg här dela så blir det tokigt om Anton ska ge massa egendom till Anna och sitta kvar med alla skulder själv. Så kan man ta det. Så därför får man ta bort skulderna här. Nästa del är nämligen, kan vi då kalla steg 2. Efter andelsberäkningen så ska vi räkna samman andelarna. Och det gör vi här. Vi för ihop de här, 270 000. Det är då det totala giftorättsgodset som finns i det här boet. Och vi ska sedan dela lika i någonting som heter lika delningsprincipen som finns i 11.3. Ett centralt begrepp. Det vill säga att vi tar 270 delar på 2 lika delar, 135 000. 135 000 ska Anna ha av det gemensamma giftorätts eller av det som är den totala giftorättsgodssumman och Anton ska också ha 135 000. Här ska jag bara pausa innan jag går vidare till nästa steg här och säga att är det så att man har varit gift en kort period och det gäller då är det 5 år som är en sån kort period. Om man har varit gift under 5 år så behöver man inte dela enligt likadelningsprincipen utan då kan man göra en delning enligt skevdelningsregeln som finns i 12.1. Och då finns det ganska bra beskrivet i den kursbok som jag undervisar om utifrån just nu med bra bild på hur det här fungerar. Andels hur mycket man får räkna av för de olika åren och så. Annars kan ni googla upp det på nätet tror jag också. Men skevdelningsregeln helt enkelt, jag går inte in i så mycket detalj på den här. Det innebär att har man varit gift en kort period för att skydda då den som kanske har väldigt mycket egendom från att någon gifter sig med den för att sen
begär äktenskapsskillnad och få hälften av egendomen, så då har vi skevdelningsregeln. För vad är det som händer här nu då? Jo, i steg tre så ska vi nämligen på något sätt klara den här situationen så att båda två har 135 000. Anton hade ju bara 120 000. Anna har 150. Båda ska ha 135. För att få fram hur mycket Anna som har mest då ska ge till Anton, så tar vi 150 000 minus 135 000. Då får vi 15 000. Det är ju det hon har över från sin post. När vi lägger på det på Antons sida så ser vi att ja, men då får vi ju 135 000. 120 plus 15, 135 000. Då har de lika. Och då lämnar de, går de ifrån äktenskapet med lika stor del av det totala boet. Finns det sen enskild egendom, och det fanns det i vårt fall, ja, men då behåller ju Anna sin enskild egendom och Anton sin enskild egendom på sin sida. En kort sak till. Om det är så att man har en gemensam bostad som kanske ägs av, det kan vara så att den ägs av bara den ena. Vi låtsas att Anton här ägde den bostad de bodde i också. Den kanske inte finns med, för 200 000 är väldigt lågt värde på en bostad. Men ja, det kanske kan finnas någon. Och vi säger då att det här är bostaden. Och sen är det så att Anna behöver bostaden bäst. Hon kanske får vårdnaden om barnen till exempel. Och barnen kanske vill bo kvar, eller borde bo kvar i samma hus de har bott i innan. Och nära skola och sådana grejer. Ja, då kan hon enligt 11.8 faktiskt få överta ägandet av bostaden. Mot att hon såklart köper ut Antons del i så fall. Man säger att man får den avräknad på sin lott. När man lottlägger vem som ska ha vad. Det här är bara egendomens värde. Sen ska man komma fram till, ja, men vilken egendom är det som Anna ska Anna betala 15 000 i pengar till Anton, eller ska hon ge någonting som har ett värde av 15 000? Nu fanns ju inte det just i vår lilla förenklade exempel, men så skulle man ju kunna tänka. Och det var väldigt många ord på en gång, kände jag att jag fick ur mig nu. Jag hoppas ändå att tanken med bodelning i en steg för steg process blev lite klar för er, att vi börjar med att plocka bort enskild egendom och personliga föremål en skälig omfattning. Sen lägger vi ihop då respektive makes giftorättsgods. Då får vi andelar i boet. Vi räknar samman, eller vi tar bort skulder först. Vi räknar samman, delar likadelningsprincipen och se till så att det blir enligt likadelningsprincipen att de har lika mycket utav giftorättsgodset när de lämnar äktenskapet. Bra. Ja, som sagt var, hoppas att ni lärde er något. Tack!